för att göra alla vår fantastiska. Upptäck den nya Marvelous Nectar Oil från Response med argan och kameliaoljor. Bara några droppar. 7 små mirakel. Efter schamponering för att ge näring. Före styling för att skydda. Ge håret en skönhetsboost när som helst under dagen. Nya Response Marvelous Nectar Oil. Garnier.